Nu är det så här att vi ska visa ett experiment som jag spelar. Nu häller Victor i bakbullet. Nu känner han. Jag tittar riktigt var. Mattias, ta ner tändstickan. Och där släcks. Koldioxiden kväver lågan. Koldioxiden har gått ut, så nu är det bara vatten. Men det vet inte Victor, så han häller det på ljuset. Artin underhåller publiken så länge.